Min dotter. Jag försöker föreställa mig henne som vuxen. Att hon kanske har egna barn. Och att jag är morfar. Sen ett steg till. Att jag inte är kvar här längre. Bara som någon slags eko. En förfader. Det sägs att mina handlingar är obetydliga i det stora hela. Tänk om man skulle strunta i att tänka så. Hur skulle vi påverka varandra och ekologin om vi skulle tro, nej, veta att vårt agerande, att den lilla människans agerande är av den absolut yttersta vikt? Den lilla människan, sa jag. Men hon är rätt mäktig när hon agerar i grupp. Jag tänker att vi behöver hitta varandra. Och hitta kraften att kliva ur det där individualistiska tänket. Where I live, we had this beautiful centrum. And I thought very early on that, what a shame, nothing's happening here. Especially on this side of town, there's a lot of nice centrums on the Tunnelbahn, on the train line. And I just couldn't understand why nothing's happening here. In Portland, in every neighborhood, you'd have, farmers markets, you'd have big Lopez, flea market, yards everywhere. It was just, it was no big thing. So here it was just, I would always think about that and say, how can we reclaim this space? For me, these markets and festivals and celebrations are community emerging. This is what it looks like. This is what it smells like. This is what it tastes like. This is the variety of aliens and humans that we have in our hood. Just simple, celebrating that. It seems to me that the various proposed actions to mitigate climate change often fall into one of two categories. Mm-hmm. Either personal lifestyle changes, such as recycling or eating more vegetarian food, or laws and guidelines for corporations and nation states, such as the Paris Agreement, for example. Mm-hmm. The problem with these two categories is that one of them seems too insignificant and the other just too big and too far away. Yeah. But there's a huge gap between these two categories that I'd like to explore. You can be a change maker as part of a community, right? As an extension of the self. You are something of a community builder with all these block parties that you help manifest. What comes to mind for you when you hear that word, community?
Yeah, we are a reflection of community. When you think of what goes on with the trillions of cells working together in sacred choreography, you know, there's not one cell that's more awesome than another. We need brain cells, heart cells, blood cells, and we're a reflection of that. You know, we're not a reflection of separation. We're a reflection of this deep, profound connection. So as we move into community, which we are a manifestation of, we start to become aware of the importance of our role, which is unlike any other person's role, but we can only become aware of that in community. And as you do that and put your life force in that, it really taps you into deeper creativity. And that deeper creativity is, you know, that's what's going to take us to where we need to go. We don't know what it's going to look like, but I don't want it to look out, it doesn't need to look the way that it's looking now. We know that that's not working. So the gift of these times is we're able to move out of that like never before. But we can only do it in community. That's how we, you know, there's more where you can directly awaken each other and help, you know, and move out of this outdated map that's not serving us anymore, you know? Din erfarenhet av stapling har ju också... Lägger på mig. Jag måste plocka ner lite. Så att jag får inte klara detta. Du kan kolla. Det är lite tveksamt. Om du har det kvar där så tror jag vi kan ta det. Vad är det för fisk? Det är havsabborre. Det är gott. Det är supergott. Det är gott. Jag bara tyckte det var... Hur länge kan man ha det i kylen? Om du tar bort huvudet och allt annat, då kan du frysa in. Det ska man frysa? Ja, då kan du frysa in med detsamma. Är det okej, ni tar tag i den? Vi tar den. Vi tar det då. Spara inte det som den är till imorgon för du ska skutta det. Jättebra. Ja, vad trevligt. Jag har börjat leka med tanken att det jag gör faktiskt är viktigt. Och så har jag gett mig ut på den här resan för att låta mig inspireras av vad andra människor gör och sådär. Och nu har jag verkligen fastnat för ert projekt här, Folkets Skafferi. Kan inte du berätta lite om hur det funkar? Folkets Skafferi är egentligen organiserad dumstring, kallar jag det. Att vi har en förening som har knutit kontakt med olika mataffärer och frågat om vi kan få deras mat. Mat som annars skulle ha slängts. Karin, vad tror du? Vi delar ut dem. Vi tar den sen. Är inte alla eller som delar upp den? Så ett team samlar in, ett annat team sorterar maten och sen så kommer då behövande och hämtar ut. De får lite av varje, liksom. De får vad som fanns den dagen. 12 stycken tuggar. Och bröd? Ja, tack. Det är bra. Och trevlig kväll. Tack ska du ha. Lägga ägg. Det känns väldigt skönt att göra något som är så tydligt. Jag tror man behöver det. Det går inte att bara förstå att man jobbar för någonting bra på ett mentalt plan. Det räcker inte riktigt. Så känner jag. När jag försöker föreställa mig ett ställe där helt olika typer av människor ändå samverkar för att skapa positiva förändringar. Då ser jag Stjärnsund framför mig. Vad tror du det är med det här stället som gör det så speciellt? Alltså det är ju en liten by i skogen i södra Dalarna med 400 personer som bor här året runt, men som är en riktig smältdegel för olika kulturuttryck. Vi har en folkmusikfestival, så det är folk som är intresserade av folkmusik. Vi har dansbandskvällar, vi har hela bruket är kulturminnesmärkt, så det är folk som är entusiaster kring byggnadsvård. Och de här som flyttade hit, som startade det här Fridhem då, som ju har en lite mer nyandlig inriktning eller en spirituell inriktning.
Men sen har det också kommit gröna vågare som kanske inte, som är mest intresserade av liksom miljöfrågor och självhushållning och så. Wow, vilken fin blomma! Så att det är liksom en härlig bygd med en liksom stor blandning av folk som är väldigt engagerade. Som småbarnsförälder så vill man ju gärna att barnen ska prova på olika aktiviteter. Men man har liksom jämt göra med att hitta utrustning och sen så vet man inte när man har köpt den här slalomutrustningen om det var någonting som föll på läppen. Så då tänkte jag att ett sportbibliotek, istället för att låna böcker som man gör på ett vanligt bibliotek, så ska man här kunna låna sportutrustning. Det finns ju så mycket man kan prova på och man kanske inte vill köpa allt, så därför tycker vi att det är bra grejer att kunna låna. Jag tänker att en del som går förbi här som inte vet vad ni håller på med kan ju uppleva det som stökigt. Men mitt intryck är att de som går en guidad tur eller sådär och börjar förstå att en hel liksom, miljöingenjörskapsidé bakom det hela kanske börjar se. Ja, de brukar bli väldigt inspirerade många och avslappnade också. Dels för att någon säger att det är bra att ha en trädgård som är lite stökig med rishögar och mycket uppväxtgräs och gärna tistlar och sånt där. Och sen också att det inte är så svårt. Alltså man måste faktiskt inte ha läst tjocka böcker om permakultur och skogsträdgårdsodling. Man kan bara börja liksom och egentligen bjuda in det vilda mycket mer i sin vanliga trädgård. Och då skriver jag majs här på sig. Mm. Jag vet inte exakt hur den ser ut. Men... Den är typ grön och... Ja, den är typ grön. Så. Ska pappa skjuta någonting? Nej, han har ju här i pinnen. Mm-hmm. Som man ska kasta till Ben. Vi får lära oss tidigt att vi inte gör någon skillnad. Inte på riktigt. Att vi bara är en liten person bland miljarder andra. Men tänk om vi lägger in en annan variabel i kalkylen. Tid. Okej, ett exempel som jag hörde nyligen. Vem skulle du säga var den viktigaste, mest inflytelserika personen i Sydafrikas historia? De flesta skulle nog säga Nelson Mandela. Men om man istället frågade sig hur han kunde förbli fridfull under alla åren i fängelse och hur han kunde komma ut därifrån utan att vilja ta blodig hämnd för det som han och hans folk blivit utsatt för. Vad var det som gav honom den styrkan? Jag vet inte svaret, men jag tänker att kanske var det hans mormor som gav honom så mycket vishet och kärlek när han var liten. Och att han kunde bära med sig det under alla åren i fångenskap. Och i sådana fall, vem var det då som var den mest inflytelserika, viktiga personen i Sydafrikas historia? I sådana fall var det Nelson Mandelas mormor.
So we're in the chaos of the old shoe shop in Östervåla, which shut its doors as a shoe shop in 2015, and 5 years later we found it. It had been in the same family for 3 generations since it was built. In fact, the picture on the wall is how the house looked originally. And we saw it, and it was just what we were looking for. A big space where we can bring people together. So this is where we can do courses and workshops and gather people. I'm thinking about change and how to be a change maker. Yeah. And you are the co-founder of a project that I think was born out of a similar contemplation, the Dark Mountain Project. Yeah. Could you maybe talk a little bit about what that is and how it came to be? Yeah. Dark Mountain started as a conversation between me and Paul Kingsnorth, who we'd both worked as journalists, we'd both been environmentalists, we were both writers. We'd both reached a point of disillusionment with a lot of what was going on in the worlds that we had been part of. And we saw people standing up and giving the same speeches they'd been giving 5 years earlier, trying to kind of rouse people to one more push, this time we can do it. And if you talked to the same speaker quietly over a drink at the end of the night, you would often find that they were in fact pessimistic to the point of despair. And it felt to us as though that gap was dangerous, but also that if we could bring into view, if we could stop hiding our darkness, our fear, our not knowing what to do, it might also turn out to be a threshold, a gateway that we needed to go through to something we didn't know yet. We used to talk quite a bit in the early days about the space between stories, and that it wasn't necessarily a new story the world is looking for, that it might involve quietening down and listening, hearing the stories that have been told all around us for a long, long time that didn't get taken seriously in recent generations, and that failure to listen or loss of the capacity for listening might be part of how we got into the mess we're in. But the other thing we were saying in the manifesto is we think that the stuff we do as writers, as artists, as poets, as storytellers might be important to how we deal with the mess the world is in ways that go beyond just getting asked to help deliver the message about climate change from the scientists to the general public, which is the way artists are usually brought into projects around climate change and stuff like this. Jag har ju varit här och filmat tidigare och då såg skogen annorlunda ut här omkring. Ja. Kan inte du berätta lite om vad det är som har hänt med skogen här och med den här platsen? Det som har hänt med den här skogen och den här platsen är det som händer i jättemånga skogar och på många platser nu. Det är att en monoton plantering svarar på klimatförändringarna och om det är då som här att det bara är gran så kom barkborrarna och åt upp majoriteten av alla stora gröna trygga granar som har omgärdat mitt liv. För mig blev det en chock, jag hade ändå i min naivitet och fåfänga
trott att just för att det är jag som tycker så mycket om skog, som till och med gör figurer av skogen, så skulle vi på något magiskt sätt undgå de här stora förändringarna i världen. Så för mig blev det svårt att inte se det som ett personligt nederlag faktiskt, och en form av konstig skam kring det. Hur stor? Ställ rotklumpen där en gång. Ungefär så. Kolla vad fin. Det här blir jättebra. Så jag började plantera väldigt ledsen, väldigt rädd, ur en form av panik och desperation. Och efter mitt 300:e träd så upptäckte jag att hjärtat slog lite långsammare. Gud vad mycket mask. Jag känner mig ganska stark, man blir ganska fysiskt stark av att plantera. Och så kände jag så här, jag är inte så ledsen längre, jag sover gott. Och jag är inte så himla rädd för allting hela tiden. Alltså mycket mossa på den här också. Görbra. Den här stod på ett berg lutande igår. Så vi tog med den hem, för den kommer inte att få nog med näring när den växer till sig. Det fanns liksom inget mer att hämta. Så kände vi, men nu får du hit, och så får den då en kärra med bajs och jord och från rotvälterna och sånt här. Som ju är en skog fast den ligger ner. Då kommer den att bli görmotiverad precis som jag blir här. Efter mitt 800:e träd så började jag på att le ordentligt. För då upptäckte jag att det var en ekorre som hade följt mig och typ studerat mig. Min sorg har gått över. Jag är inte lika panikslagen längre. Det är inte så att klimatförändringen har försvunnit ur min värld, men jag har hittat en metod att hantera den. Du är medlem i någonting som heter Samförsörjningsgruppen här i Edsele. Vad är det och hur kom det till? Samförsörjningsgruppen är ett resultat av när corona kom, så ställde vi oss frågan, hur ska barn och gamla få mat när krisen slår igenom? Och det visade sig att det finns ingen som helst beredskap för det. Och då bildade vi Samförsörjningsgruppen, och vi gjorde det begreppet just för att betona att det inte var självförsörjning, utan ska man försörja sig måste man göra det tillsammans, och det har människor gjort i alla tider. Några började odla grönsaker, och framförallt så bildade vi en potatisgrupp. Och så fick vi sett potatis från potatisuppropet nere i Söderhamn, så vi satte 600 kilo första året. Och fick 4 ton, och ungdomar, de yngre som var med, de kastade upp några pärsäckar på sina små lastbilar eller trucks eller vad det heter, och for runt till de äldre i byn som alltid hade odlat förr då, och gav bort potatis. Så är vi i en kris så har vi mat till oss själva och till en del andra, kanske under ett år. Men man kan inte ha det perspektivet att jag klarar mig, då blir man en prepper. Utan vi måste ju tänka samhälle. Och vi måste tänka hur stort ansvar har vi som bor här. Det tänker jag också är en viktig del av omställningen, att ta lite ett steg ifrån det här väldigt individualistiska synsättet som vi har i samhället.
nu och som en del av den här liksom, nyliberala marknadsekonomin att det är jag som ska försörja mig. Jag tror ju att liksom den omställda, mer hållbara ekonomin också är en relationsekonomi där vi löser problem tillsammans och där vi liksom utnyttjar den här stora fördelen vi människor har, att vi har en förmåga att samarbeta och använda kollektiv intelligens som gör oss smartare tillsammans. Jag reser ju runt i Sverige på någon slags inspirationsresa. Och så har jag hört talas om ett spännande projekt kring lanthandeln här i Önneköp. Men innan vi pratar om det, kan inte du berätta lite för mig om den här byn? Vad är det här för ett ställe? Önneköp är ju en egen republik. Så en egen flagga och någonting som började för kanske 20 år sedan som ett skämt har lett till att man har skapat kanske en identitet, en byanda. Man känner sig som önneköpare oavsett var man kommer ifrån. Alltså vi hamnade här tack vare några kompisar som hade ett café här och när vi kom tillbaka från Paraguay så ville vi gärna bosätta oss i Skåne igen. Och eftersom de här vännerna känner oss och vet att vi gillar äventyr så frågade om vi var sugna på att ta över lanthandeln. Och det var ju så att lanthandeln höll på att stänga. Och i början så tänkte jag nej. Men sen blev det ju så att vi gillar utmaningar och tänkte att det här var perfekt. Nu ägs den, nu är den samägd av bygden, av byn. Vi säljer andelar för 500 kronor styck. Och har man en andel så är man då delägare i både lanthandeln och huset bredvid som är Kulturhuset. Vi började se ett mönster av folk som kom in och en kvinna som kom in på torsdagar och handlade. Och när hon plötsligt inte kom en torsdag så tyckte jag att det var jättemärkligt och då tog jag upp telefonen och ringde. Och då visade sig att hon inte hade kommit för att hon var sjuk eller hade halkat och då sa jag men vi kan komma med varor till dig. Och så började vi göra det. Vi började ha den här kontakten med kunderna och vi visste vad de kom in och handlade och om de inte kom in i butiken så var det någon som faktiskt saknade dem. Fint att se dig. Du fyllde år. Vi var här när du fyllde år. Vi var i Paraguay. Ja, okej. Ja, vad härligt det här. Tack, ha det så bra. Fint att se dig. Det sociala navet, att det har blivit en spontan och naturlig mötesplats är viktig. Och även viktig för de här människorna som är ensamma som får, jag menar att de blir lyssnade på. Du är ju aktiv inom Fridays for Future-rörelsen. Hur började det engagemanget? Eller hur kom det till? Det började med, det var liksom första strejkdagen på kvällen när Greta precis hade satt sig.
så var det att min kusin hade lagt ut på Facebook en så här bild typ på Greta och var så här, berättade lite om vad hon gjorde och sånt där. Och då hade min pappa visat det, alltså vi satt i vardagsrummet där ute. Och så hade han kommit och bara, Melda, kom och kolla grejer. Jag sa okej. Och så vände skärmen och bara, den här tjejen behöver backup. Och jag var så här, okej, jag åker in imorgon. Så då åkte jag in liksom 21 augusti 2018. Sverige, liksom strejkens andra dag, 3 veckor innan valet då. Men vad sa folk typ? Alltså, var det någon som... Det var ju folk som gick förbi och liksom frågade vad vi gjorde och varför vi inte var i skolan. Och så här, gå och plugga istället, det är då ni kan göra skillnad på riktigt. Men det är så här, när jag är gammal nog och har fått liksom min utbildning, då kommer det vara way för sent. Alltså så här, det kommer vara över då. Så ja, det var ju folk som kom dit och var både så här jättepositiva och bara shit, bra jobbat. Och andra som var så här, vad fuck håller ni på med? Men ja, det spelar inte så stor roll när man vet att det man gör är viktigt. Ja. Vissa skulle kanske se det som en uppoffring att sluta flyga eller tillbringa sina fredagar på protester. Vad tänker du om det? När jag har fått sådana frågor innan och är så här, är det inte skitjobbigt att typ vara vegan eller vegetarian och är det inte skitjobbigt att inte flyga eller whatever. Då är det så här, fast det är egentligen inte uppoffra någonting för du vinner dina barns framtid på det. Inte det, alltså så här, inte det är sjukt för det är så här, du vinner så mycket mer på det. Det är så mycket mer hälsosamt. Att få liksom en social rättvisa kommer vara så mycket bättre för alla. Så det är inte egentligen en uppoffra, även fast det känns som att shit, nu kan jag inte köpa den där skitsnygga tröjan som jag ville ha. Men det är så här, okej, fast spelar det någon roll? Alltså så här, kan du på riktigt kolla dina barnbarn i ögonen sen och bara, vet du vad, förlåt att du inte kan andas, men den där tröjan var så värt. Alltså så här, ingen kommer säga det, för det är ingen uppoffring egentligen. Men det kanske känns som det då, men det är så här, vad spelar faktiskt roll? Sverige bär en relativt stor del av den historiska utsläppsskulden och ett stort ansvar för att klimatkrisen har blivit så här allvarlig. Sverige har också så pass... Är det viktigt att ha jättemycket pengar? Är det viktigt att trampa ner på andra för att själv få någonting lite bättre? Eller är det bättre att vi samarbetar och att vi liksom älskar varandra, att vi lär oss av varandra, att vi lyssnar både på folket som tycker likadant som dig och på de som inte gör det? Apokalypsen är ju, det är verkligen ett speciellt tillstånd. Apokalyps, alltså det ordet betyder avslöjande. Och naturens rättigheter är för mig ett avslöjande. Att man säger så här, ja men borde inte skogar och hav ha rätt att finnas? Och då säger alla så här, jo självklart borde de ha det, eller det har de ju. Och då så kan man säga att ja, fast det har de inte. I vårt samhällssystem så har de inte det. De har inte rätt att finnas för sin egen skull, utan för att vi har en idé i vårt samhälle att
naturen, som vi kallar det, alltså den levande världen som inte är den mänskliga världen, den är en resurs för oss. Den finns som ett objekt som vi kan utnyttja för vårt välstånd. Och det är så vi behandlar den juridiskt. Och därför blir naturens rättigheter väldigt kraftfulla, för att den blir som en bro mellan ett annat sätt att vara i världen, som ju finns hos i princip alla urfolk. Som är en annat varande där man förstår sig som en del av en levande helhet som inte går att dominera, som inte går att kontrollera, utan som man kan samspela med och hela tiden måste liksom förhandla med. Men om man då säger så här, ja men naturen kan ha rättigheter och de kan erkännas till lag. Precis som vi erkänner rättigheter för företag, som ju bara är liksom en idé, egentligen en fiktiv konstruktion. Welcome to this session, where we will focus on making ecocide an international crime and how this can help reach the United Nations Sustainable Development Goals. It's now my great pleasure to introduce Pella Thiel, who will be moderating this session with me. And Pella is the co-founder of End Ecocide Sweden. What has happened since 1972? Jag kan liksom inte låta bli att tänka på hur livet kommer att vara för min dotter när hon är vuxen. Mm. Hur tänker du när du tänker på dina barn och på framtiden? Min omedelbara känsla för vad som är hotat och vad som är min drivkraft och så är faktiskt inte mina egna barn. För att de tror jag, ja men de tillhör ju de mest lyckligt lottade överhuvudtaget, tror jag. Utan det är ju snarare så här, ja men allt lidande och död som på ett sätt är så här skrivet i systemet, redan skrivet i stjärnorna på något sätt, som inte går att undvika, tror jag. Och att se det utspela sig och bara veta att det här kan jag inte, det kan ingen göra något åt. Det är svårt. You know, all of us operate against the point that you don't want to go beyond 42 degrees, because then you shift from a desired state, you're alive, to a quite undesired state, you die. That's a tipping point. These are exactly the same things for these systems I showed here. And what you see on this slide is the latest assessment of the 9 of the known 15 large biophysical systems, we call them tipping elements, that are showing signs of instability, that they're approaching tipping points. If you push those too far by emitting greenhouse gases or deforesting or polluting or degrading, they will come closer to a threshold, and at a very specific point they will fall over this threshold, and a rainforest can suddenly tip over and irreversibly become a savanna. Or an ice sheet tips over and irreversibly moves into melting, and it's unstoppable. That is what makes it a tipping point. That's what makes it, let's say, we must stay away from those points. The air we breathe is not the property of any one nation. We share it. The big oceans are not divided by national frontiers. They are our common property. Our future is common. We must share it together. We must shape it together. I'm having a hard time with the word hope lately. Like Greta said to some politician, I don't want your hope, I want you to panic. Yeah. How do you feel about the word hope? I want to save the word hope. For me, the kind of hope worth having is the kind that lies on the far side of despair. The kind that comes after we've let go of our expectations
after we've let go of any sense of entitlement. And it's a stance, it's a way of being in relation to the world, which is still open to surprise, even now, even after all that has happened, rather than thinking that we know the end of the story. So there is hope, but it doesn't look like the kind of thing we were taught to expect. We have to go through despair in order to land at a place where a hope that's worth having might show up. And when it shows up, it's gonna ask things of you. It's gonna call you into doing something with the time you've got left, however much that turns out to be. Kanske är det så att hoppet inte riktigt ser ut som vi fått lära oss. Att det är mer av ett verb än ett substantiv. Och att man finner det på andra sidan mörkret. Efter det att man har släppt taget om sina privilegier och sina beroenden. The mind lies at the very heart of the catastrophic changes we are seeing today. And this relates to the fact that climate change and other sustainability challenges are the result of modern society's mindset of separation that assumes that we are all separate from each other and separate from the rest of the world. You focus your research on inner transformation, which sometimes can be a difficult concept to grasp. But I heard you explaining it once by comparing it to an iceberg. How did that comparison go again? So the iceberg, which is above the water, are the crises that we are seeing today, the events and the crises that we are seeing today. But much more, like around 90% of the iceberg is hidden below the water. And what is hidden below the water are our patterns of behavior, systems, our mindsets that in the end lead to the events and crises that we see on top of the iceberg. Climate change is a symptom of an inner crisis, a relationship crisis, which is intrinsically connected to other societal challenges such as injustice, poverty, mental ill health, and sociopolitical conflict. In our modern society, there is a clear denial of this intersection
of mind and climate change. And there's even a kind of resistance to change it. We want to go out there and fix things and just put in more technology. But we cannot solve the problems with the same that we are seeing today, with the same mindset that has actually created these problems. Vi människor tenderar att se på oss själva som någonting separat från naturen. Men i själva verket så är vi ju natur egentligen. Det skulle bli spännande att höra dina tankar kring detta. Du är ju ledare för överlevnadskurser, om jag har förstått det rätt. Ja, jag skulle inte kalla det överlevnadskurs, men det ingår ju. Men det handlar ju om att lära sig leva i naturen, så som våra förfäder och förmödrar levde en gång i tiden. Så ett jägar-samlarliv är den formen av liv som vi lär ut. Det är väldigt grundläggande i att vara människa egentligen. Hur vi kan få allting vi behöver ifrån naturen runt om oss. Det är bra att det kommer ut. Fisken brukar vara lite djupare än Att gå i riktning av ett jägar-samlarliv kanske inte i praktiken är vägen framåt för den stora massan eller för mänskligheten. Men genom att förstå det livet så känns det som att det finns mycket att lära sig för en framtid som är mer i balans med naturen. Ja, alltså jag tänker en sak är att vi inte behöver så mycket saker. När man lever ute så här så inser man hur lite grejer, alltså allting du behöver får plats med en ryggsäck. Så kan du leva ute ett helt år, alltså ett år, alltså jag har levt flera år så det är bara saker jag får plats med i en ryggsäck. Förutom maten då, det är väl den stora grejen och det är som du säger, det går ju inte att alla ska leva jägar-samlarliv då. Skulle fisken ta slut i alla sjöar och sådär så att vi behöver hitta sätt som fungerar där man kan hjälpas åt. Några kanske kan leva lite mer jägar-samlarliv och andra håller på och odlar och så hjälps man åt. Det är egentligen det som är det viktigaste, att ha en gemenskap, ha en flock som vi säger i våra sammanhang, så man har den. Det är ett väldigt viktigt mänskligt behov. Och att det är lite för att det är så många som att vi lever själva och lever bakom skärmar och sådär, så då försöker vi tillfredsställa de behoven på massa andra sätt som inte fungerar. Vad då menar du för sätt? Ja, men att konsumera. Liksom, egentligen det. Konsumera massa saker som vi inte behöver. Som är en ersättning för någonting annat. Vi är ett samhälle där vi har väldigt mycket valmöjligheter. Det är på något sätt en tanke om att ju fler valmöjligheter vi har desto bättre. Och jag är tveksam till att det stämmer. Att när man lever så här ute i naturen så finns det inte så mycket valmöjligheter. Att du får äta den här fisken. Det finns inte 10 olika sorts fiskar. Och jag tänker att det finns en enkelhet i det där som är avslappnande. Och jag tror att vi blir väldigt stressade av alla dessa valmöjligheter som vi har i vårt samhälle. Och min upplevelse är att när vi förenklar livet så mår man kanske bättre av det.
Jo, men det som händer är ju att alla pratar om att jag ska tillbaks. Liksom. Ja, men du är snart tillbaks till jobbet och vi ska se till att du kommer tillbaka. Och, vadå tillbaka? Liksom? Jag blev ju utbränd. Jag ska inte tillbaka. Jag måste ju förändra det här. Också för att känslan var den där känslan att men är det här verkligen mitt liv? Är det så här jag vill leva? Vad var det för typ av jobb du hade? Då jobbade jag på ett boende för ungdomar med autism. Och så kom det in dubbel- eller trippeldiagnos och det hade vi absolut inte kapacitet eller plats för. Och då gick det på medarbetarna, däribland mig. För det första så skämdes jag jättemycket. Alltså, det var så otroligt skamfullt att hamna i... Då var jag var 27 liksom. Och då, i min mening så, gud, jag är inte ens 30 och jag har hamnat i utbrändhet liksom. Och det var väl, nu är jag ju så medveten om att det är så vanligt och har träffat så många liksom, och förstår i alla fall med huvudet liksom, att det är ett systemfel som gör att vi är så många som hamnar där. Men då tyckte jag ju att det var mitt fel. Att det var jag som var dålig. Jag ville inte berätta för någon. Jag kan inte minnas någon sån här första blick för ett tiny house. När upptäckte jag det för första gången? Jag har inget sånt ögonblick. Men däremot så det kom väl in mer i mitt medvetande för att jag befann mig i trakter där det var mer vanligt att det fanns folk som bodde i vagn eller tiny house eller också jurta. Att det var liksom ingenting som någon gjorde i något annat land långt bort eller en avlägsen dröm, utan det fanns folk som gjorde det. Och då bara klickar in. Okej, men då bygger jag tiny house. Så du har byggt det här själv? Det här har jag byggt. Ja, det har jag byggt helt själv. Jag hade inte byggt innan. Utan... ja. Jag gjorde det ändå. Alltså, du hade inte byggt någonting? Nej, alltså jag har faktiskt funderat ganska mycket på men vad hade jag byggt någonting innan? Och vad hade jag i sådana fall byggt? Och jag hade provat att byggt ett skoställ som liksom typ vek sig. Så det var inte så imponerande. Men det var ju tur att jag inte riktigt kom ihåg det när jag skulle börja, tror jag. Ja. Nej, det var nog typ det jag hade byggt innan. det står i huset, men det har ju stöd liksom. Jag har faktiskt behållit det. Det finns någonting med att det är liksom nerskalat, vilket gör att de här kraven som kan upplevas som man ska sträva utåt hela tiden. Men de behöver jag inte förhålla mig till för att det går inte in mer saker. Det här räcker, det går bra. Det går bra att klara sig på 11 kvadrat. Öppen scen på Mässingshornet är välkomnande stämning. Pröva läsa en dikt, spela en låt, spela en cover, spela något klyschigt, spela något konstigt. Allt är okej liksom.
Det är som en experimentverkstad för att våga ta steget och få visa upp sig, få vara stolt. Men om vi inte hade levt i ett patriarkat så skulle livet vara som glass på fat. Ja, om vi inte var förstörda av kvinnohat skulle PMS vara som en jordgubb och nougat. Jag såg en strimma av hopp häromdagen. Jag såg den försvinna i samtidens brus. Du var en öken, jag var en dimma. Vi möttes på mitten och blommade ut. Och jag var solskenet, jag var en brunn. Jag var den näring du förde till mun. Jag kände mina fötter växa fast i bördig mark. Aldrig varit så säker och aldrig så stark. Jag var allt och lite till. Jag var Tom Bombadil. Jag var helt utom mig själv. Jag var en saga, jag var en dröm. Jag var en sanning, jag var en lögn. En krusning på vattnet, en fallande gren. Ja, jag var en lösning och ett problem. Och alla mina sorger över alla mina kval. Ge styrka till min kärlek i alla mina val. Det är sanningen om mig. Jag var straight, jag var gay. Jag var långt ifrån någonting avskilt. Och allt jag kan önska har jag redan fått. Det är något jag inte riktigt har förstått. Att Anton är ett minne. Jag skulle vilja ha någon sån kanelbulle, för de luktar så gott, och kaffe bara. Det största bekymmer är ju att vi har gjort dem så snygga. Ja. Så att folk inte vill spendera dem. Nej, men när jag har visat upp dem för kompisar så har det varit, så säger de bara så här: det här måste vi spara ju. Den här är ju skitcool. Jag bara, den ska inte sparas. Exakt. Den ska spenderas. Ja. Det har ju aldrig testats på riktigt en lokalvaluta i Malmö innan. Och vi har valt ett kvarter som är rätt så roligt här för att det är rätt så stark identitet. Ja. Och avgränsat också i sitt område. Så att det passar bra för att göra en sån här pilot. De pengarna vi har är ju globala idag. Alltså, det är digitalt och globalt pengar. De finns i hela världen. Så våra pengar som vi har, de jobbar väldigt lite i vår egen lokalmiljö. De jobbar någon annanstans. I en gruva i Kina eller någon fabrik i Indien eller... Hur menar du då om jag kommer och köper mina vanliga pengar på det här kaféet? Så in i banken, iväg. Just det. Så pengarna är globala idag, och forskningen visar då också att när du använder en 100-lapp, använder du en gång i ett närområde. Och sen så lämnar den. Ofta landet, men absolut närområde. Så den cirkulerar bara en gång. Och de har visat att kan man få en valuta att cirkulera 2 gånger eller 3 gånger innan den lämnar, så ökar omsättningen, den ökar arbetstillfällen, det skapar en helt annan ekonomi. Och då måste man liksom konstruera en infrastruktur. Man måste konstruera ett sätt att pengarna kan cirkulera. För idag är pengarna digitala och globala. Så därför måste man hitta nya sätt att göra detta så att det gynnar lokalområdet. De ekonomiska systemen, precis som de ekologiska systemen, mår bra av en större mångfald. För den här likriktningen skapar en enorm skörhet. Också någonting som bidrar till att det blir liksom mer och mer återkommande finanskriser som slår väldigt hårt mot liksom, egentligen hela den globala befolkningen. Så jag tror ju på alltså, utveckling av lokala ekonomier. Det kan ju vara lokala bytesringar eller man utvecklar sina egna gåvoekonomier eller sina egna valutor eller vad det nu kan vara. Och redan nu har vi ju flera effekter här. Till exempel att det här kaféet
Ja, men köttaffären med här borta då, då kan jag ju gå till den lokala slaktaren här och handla till min mat. Till exempel. Och de i köttaffären, de var ju med här också och de bara, vi har aldrig varit på den restaurangen som ligger tvärs över gatan. Fast det ligger så nära. Det ändrar perspektiven direkt. Det ändrar perspektiv, det ändrar köpmönster. Och har man också sett att det bidrar till den sociala sammanhållningen. Alltså att man ökar medvetandet om vad det finns för lokala aktörer och hur kan de liksom börja samarbeta istället. Vi kan börja lokalisera ekonomin nu och minska distanserna. Jag kan bestämma mig att nej, men jag tänker inte köpa mer nötkött ifrån Amazonas, utan från och med nu så kommer jag och mina grannar samäga får som får gå och beta runt omkring här, och så tar vi hand om lammköttet tillsammans. Nu är jag vegetarian, så att då har vi istället en samodling där vi odlar våra bönor och ärtor på ett hållbart sätt. Eller jag till exempel prenumererar på en grönsakskasse från en ekoodlare som bor här i närheten. Jag kan börja med delningsekonomi nu, och när jag har uttjänat min gamla fossilbil så kan jag och mina grannar tillsammans köpa en elbil där vi har ett samägande avtal kring hur vi delar på den resursen, så att det blir istället för en bil per person så är det en bil på 5 vuxna kanske istället. Alltså, vi behöver ju en ruralisering. Vi vet att om oljan tryter så behöver var 10:e svensk syssla med matproduktion igen. Det är därför vi måste bygga ett nytt byaväsen som både producerar, förädlar och distribuerar maten. Och ett rimligt avstånd på sånt är cykelavstånd. Alltså man ska kunna nå maten, både där den odlas och där den ska konsumeras, ska vara kanske inom en socken, eller det ska vara nåbart för alla på fossilfria sätt. Jalapeno och hot lemon. Finns det inte så många om? Nej. Det kvittar var man är. Man gör skillnad där man bor och verkar. Och om det så handlar om en liten lanthandel, och i det här fallet så fanns det så otroligt många faktorer som kunde leda till att man kunde göra en revolution av en liten butik. Både utifrån folkbildning, vad folk äter, vad folk handlar, var kommer maten ifrån, skolan, barnen, från jord till bord, hela det här konceptet. Det går inte på något annat sätt än att individer förstår en situation och på något sätt tar ansvar för sin förståelse av den. Systemet kommer ju liksom per definition inte att göra det. Så de organisationer och institutioner som finns, de kan inte göra en sån omställning. Men individer kan det, och särskilt när de möts och börjar skapa tillsammans.
För några år sedan bodde jag i Stockholm och jobbade på universitetet. Nu har jag en annan inriktning på mitt liv. Jag har vänt den urbana, högteknologiska och industriella världen ryggen. Jag är fortfarande beroende av den, men jag har vänt den ryggen. Vi är några stycken som har gjort det. Kanske finns det en omställningsrörelse. Runt omkring oss dominerar motorer, maskiner och apparater som i stadig takt suger livet ur planeten. Min dotter säger att hon känner skräck inför strömavbrott. Dels för att hon då inte kan ladda mobilen. Dels för att hon tror att det är början till slutet. Början på undergången. Jag vet inte vad jag önskar för framtid åt mina barn. Kanske måste det börja med ett strömavbrott. Hear a kid with a gun, sounds just like a song. Politician with a paper and I'm doomed to die young. Born in a time you need to be awake to survive. It's a century with limited time, and who am I? Just a child searching for a rhyme and a sign to escape this small-minded town where people worry about the time, lying about being fine. I got friends to fly line. I'm losing my mind. Is that too scary for you? Is that too scary for you? Loving it, hating us, losing me, doubting you. Go, oh, oh. Go, oh, oh. Now I hear on the news about the men with the nukes. Still we idolize these people cause they wrote an excuse. Born in a time when not even pollution is a crime. Century with limited time, and who am I? Just your child. Look me in the eyes cause you smile when you lie. Dead bodies can't cry, but you'll be safe there in the ground. Once you're bunkering down, as your people will drown. Are you losing your mind? Is this too scary for you? Det här är inte en lösning på ett problem. Titta här, det här är inte ett svar på ett problem. Jag tycker snarare det här är ett problem. Ett skapat problem. Och vi har inte heller någon lösning, eftersom även om vår metod skulle fungera så fungerar det inte att det är bara vi små som gör det här. Mm. Men jag är hellre den människan som har det som livsuppgift än det här. Ja, vad är min livsuppgift egentligen? Kanske är det helt meningslöst, alla dessa små grejer vi gör, som jag inbillar mig är någon slags rätt riktning. Jag vet faktiskt inte helt säkert. Men jag vet att när jag kliver in i tanken på att det är viktigt, att det är mycket viktigt, att åka runt i landet på en inspirationsresa eller att lära mig om odling, eller att tillsammans med familjen öppna Sveriges garanterat minsta grönsaksbutik. Då känns det kul att gå upp ur sängen på morgonen. Det blir som ett motgift mot självhat och apati. I värsta fall är vi väl som bandet som spelar på ett sjunkande Titanic. Men i bästa fall är det någonting annat. Någonting jag inte helt förstår.
Vi tittar ju på rådjur som ganska goda arter ändå. Trots att de äter upp tulpaner och såna här saker så tittar vi ändå på det där andra livet. Det görs filmer av dem bara för skönhetens skull och deras nytta. Medan vi är liksom som skadedjur för oss själva. Och den berättelsen skulle jag vilja vara med och ändra då. Också framåt. Att vara med som en liten nyckel i den här nya berättelsen om mänskligheten. Om 100 år finns jag inte längre här på jorden. Kanske har jag barnbarn. Kanske kommer de ihåg mig. Vad kommer de tänka om den tid som är nu? Vad kommer de säga om hur man gjorde saker på morfars tid? På min mormor och morfars tid, för 100 år sedan, då grundades Rasbiologiska institutet i Uppsala, där man mätte skallar och kategoriserade olika folkgrupper. Idag betraktar vi detta som en skamfläck i den svenska historien. Men vilka saker som vi gör nu kommer framtiden betraktas som skamfläckar? Inplastad frukt från andra sidan jorden kanske? Eller kalhyggen? Eller ifrågasättande av transpersoners rättighet till sin identitet? Men en ännu bättre fråga att ställa sig är kanske denna. Vad kommer de i framtiden titta tillbaka på med tacksamhet över att vi gjorde? Om vi kan göra lite mer av de sakerna dag för dag, då kanske det där hoppet som är värt att ha kan få en liten plats att växa på. My name is Matthias, and I'm the founder of Campfire Stories. Campfire Stories is a community-supported platform. That means the only way we can keep making these films is if we get support from the people who watch the films. So please consider joining us as a Patreon supporter. Thank you so much.